Ja, det lär väl bli en ganska tuff match. Det är ju två lag som känner varandra väldigt väl och RM har gjort det bra hittills och vi har haft lite motvind, men jag tror att vi kan komma vad det lider. Så att jag tror det blir tufft och tätt och jämnt. Nej, men det är alltså derby och det är mycket känslor. Kommer mycket hjärta och moral som kommer avgöra den här matchen. Första gången man möts på några år, det är klart att det är alltid rivalitet mellan RM och Glömmingen, men förhoppningsvis så ser vi det som en vilken match som helst och gör det vi ska. Det är det viktigaste. Men jag tror ändå det är inställningen som kommer avgöra i slutet. Och visst blev det en härlig kamp i Ölandsderbyt mellan RM IF och Glömminge IF. Matchen är bara några minuter gammal när William Andersson får fram bollen till Marcus Karlsson som med en snabb och smart passning når Sebastian Sten. 1-0 för hemmalaget. Men i den andra halvleken så är det gästerna som tar kommandot. Och den logiska kvitteringen kommer genom Emil Börjesson. Glömminge radar upp många fina chanser. Och Conny Hultenius, målvakten, storspelar. I den 67:e matchminuten får RM IF en frispark. William Andersson lyfter in den i boxen. Och Simon Bogefoss kan styra in 2-1 för RM IF. Matchens mest omtalade situation kommer här. Frispark och Conny Hultenius räddar. Kaos uppstår i straffområdet. Och bollen går till slut ribba och ut. Efter den här otroliga situationen uppstår det heta känslor på planen. Och domare Bengt Andersson från Kalmar visar rött kort till Glömminges Peter Mossecke. RM IF vinner ett hett derby med 2-1. De heta känslorna var som bortblåsta efter slutsignalen. Spelarna skakade hand och visade prov på fint fair play. Du får gärna berätta lite om hur 2-1 målet såg ut här. Klockren hörn, eller frispark från mittplan och Ville Andersson, och sen kommer jag bara rätt till den, får en liten touch så att den får lite extra fart, så ställer väl Pontus i målet lite. Ett viktigt mål. Jäkligt viktigt mål. Ja, jag får tacka så mycket och grattis. Jag tycker väl att vi är det bättre laget hela andra halvlek. Sen så hade vi inte millimeterna på vår sida och de får göra sitt 2-1 mål och vinna matchen. Och det är inte mycket att säga om. Det känns bara lite tungt att bollen är rullad på mållinjen 5-6 gånger i vissa situationer. Och ändå får vi inte dit den, så att det var en otrolig chans. Ja, det var ju en otrolig möjlighet. Det är sånt man tror det är sant när man står utanför faktiskt. Men så är det, de vann och vi kommer till att bli bättre vad det lider. Och vi ska jobba hårt och komma igen, så är det bra. Tack för lycka till. Tack så bra. Det står hela, så vi har lite flyt idag. Oavgjort kanske, de har ju två på mållinjen. Ja. Men vi vinner matchen och vi väntar om ursäkt för det.